när en gång i livets morgon till den gyllne port jag når, då för Jesus stora kärlek och för mig den öppen står. Han har öppnat pärleporten så att jag Ja, vi står här på Vallby, den här fina platsen, och ser att det får spirar och växer naturen runt omkring oss. Och jag tänker på sommarsalmen. Den blomstertid nu kommer med lust och fägen stor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Ja, men den här salmen tror jag många av oss har olika kopplingar till och minnen av. För mig så tänker jag på skolavslutningen som barn och ungdom när man sjöng den där sången och sommarlovet låg framför en med bad och fiske och många roliga minnen. Och även den här låten blev ju en stor hit förra året när Bianca Ingrosso sjöng satte ny tonet till den här sommarsalmen som blev en stor hit på Spotify och många som lyssnar till denna. Vi ser saker få komma till liv runt omkring oss. Kanske har du skördat lite tomat och jordgubbar nu i sommar. Kanske har du mest rensat ogräs. Men saker och ting växer runt omkring oss och vi kan se det. Min morfar, han är en odlingsmästare. Han älskar att odla morötter, potatisar och rödbetor. Och han gör det riktigt bra. Det där med odla, det är någonting som en del av oss tycker är roligt. Och vi får se någonting få växa till och vi får skörda det där. Så här står det i Saltaren kapitel 1 och vers 3. Han är som ett träd planterat vid vattenbäckar, vilket bär sin frukt i rätt tid. Du och jag, vi kan få vara planterade hos Gud i hans närvaro, där någonting kan få växa till i våra liv. Och hans löften är att då kommer det få bli en god frukt när vi får vara i hans närvaro. Någonting gott kommer komma i våra liv. Psalm 92 och 13 säger att det rättfärdiga grönska som palmer som cedra på Libanon växer de till. Cedra var ett träd av kvalitet, ett träd som man använde när man byggde templet, när Salomo byggde templet. Ett träd som var höga och ståtliga som växte till. Och på samma sätt så säger Gud att någonting kan få växa till av kvalitet i ditt och mitt liv. Denna sommar kan någonting få växa i våra liv. Och det finns en vattenbäck, det finns ett vatten där vi kan få vara planterad. Runt vatten där finns det liv, runt vatten där växer det till. Och du och jag, vi kan få växa till i Guds närvaro. I hans närvaro av den helige ande som ger oss liv. Så att de där goda frukterna som kan få komma från ditt och mitt liv. Andens frukter. Säg om de nio frukterna som vi läser om i Guds ord. Om kärlek, om glädje, om tålamod, om vänlighet, trofasthet, godhet, mildhet, frid och självbehärskning. Allt det där kan få växa till i Guds närvaro för att han får prägla ditt och mitt liv. Så låt en blomstertid få komma i ditt och mitt liv denna sommar. Låt det få växa till där du är. En blomstertid över alla generationer där den helige ande får fylla ditt och mitt hjärta. Och en trädgårdsmästare tar tid bland sina odlingar. En musiker tar tid med sina instrument för att spela. En idrottsman spenderar tid i träning. Och du och jag som efterföljare till Jesus Kristus får ta tid med honom som ger av sin helige ande i våra liv. Så att det goda av nåd kan få växa i ditt och mitt liv.
Precis som sommarsalmen, den blomstertid, så påminns vi om det vackra runt omkring oss, men också av Guds godhet och av hans nåd som vill att goda saker kan få växa i ditt och mitt liv denna sommar. Han ger liv och goda frukter i våra liv. Gud välsigne dig. Tack Albin för det du delade i din andakt och tack till dig som har varit med här oss idag. Innan vi skiljs åt så ska vi bara ta en stund och be tillsammans. Så där du är så kan du vara med mig här och lyfta upp ditt hjärtas bön till Gud. Han är med mig här och han är med dig där du är. Så vi kan bara ta en stund inför honom tillsammans. Herre, jag tackar dig för att du är trofast. Jag tackar dig för att oavsett om,
våra omständigheter, oavsett vart vi är just nu, i om vi är hemma eller om vi är i sommarsugan eller vi är ute på sjön eller på jobbet, Jesus. Så tackar dig för att du är densamme. Du förändras inte oavsett hur omvärldens omständigheter förändras. Så kan vi lita på att du står fast och ditt ord står fast. Jag ber att vi under den här sommaren att vi ska få bli påminda om din närvaro i våra liv. Att vi ska få ta en stund kanske i vila från våra arbeten eller skola och kan få finna ro och frid i dig, Herre. Jag tackar dig för att du är med oss där vi går fram resten av den här dagen och resten av den här veckan, Jesus. Jag tackar dig för att vi alltid kan få lita på ditt ord och lyfta vår blick till dig. I Jesu namn. Amen. Stort tack för idag och jag hoppas att vi kanske ses på gudstjänst på söndag 10:30. Vi firar gudstjänst som vanligt hela sommaren. Så varmt välkommen och Gud välsigne dig.